ikväll ska jag smaka på Sun, Do och Brain Liquor. Detta blir spännande. Nu ska jag smaka på denna här. Oj, den var... Åh, den luktar gott. Åh, den luktar gott. Det är Ocean Jelly. Köpt på Tangen. Eller Dvergsnestangen. Kristiansand Feriesenter. Och där, det är så härligt. Mm. Tia ti. Det var jättegott. Och jag är glad jag köpte många. Och så nästa produkt. Och så Lickly Lips. Den ser sån ut. Den var god. Mm. Den var för 10 av 10. Den var jättegod. Lite sur och lite söt. Ja, tummen upp. Och så den toaletten. Och så ska jag smaka på toaletten. Oj, den var sur. Men väldigt god den var. Tia ti. Hvis du ikke liker sure ting, så hadde jeg gitt 20 av 10. Ok. Hvilke godteri er din favoritt? Det toalettet var litt surt, så jeg begynte å bli på toa. Nå føler jeg meg som en dass. Jeg har blå tunge, fordi jeg er av kongelig slekt. Fordi vi som tror, vi er kongelig slekt. Fordi vi tror på Gud, at han er kongen. Og vi er prinser og prinsesser.